mycket viktig dag på kontoret idag. Det ska ske lite ombyggnad. Men också annat. Så det här ska ner i ett annat rum. Precis. Och sen så ska vi åka iväg för att kolla på lite utrustning. Och det är utrustning till en inspelning som gör den 5 januari. Boom. Det är Jontovich och Tage! Tage, du är redo för arbete. Construction work. Unboxing. Oj, oj, oj. Is more cameras. Aha, du har en dator här också. Ja, det här är min inspelningsväska. Jag tänkte vi skulle göra timelapse när vi bygger om det. Det tycker jag också. Det här är alltså den senaste GoPro-kameran som Jonte har införskaffat. Den går inte att få tag på någonstans. Nej. Förutom i butik då, för det är där man kan. Ja, men här så intervall. Det är likadant att du ställer in den. Så när den är klar så sätter jag ihop den till en video. Ska vi gå ner och kolla vad det är som händer? Och det ska bli hyllor här. Och det här bordet ska ut. Så det är det som är tanken. Att det ska ske idag på förmiddagen. Ja, men det är äpple grejer och sånt. Jonte, vad tycker du om det andra avsnittet av vår vlogg här? Jag gillade det med semester. Jag har inte sagt så här i... Det är semestertid. Aj! Det ska vara lekfullt. Det är väl där vi vill ha den. Ja, kan man sätta fast den här? Då är alltså GoPro'n uppe. Och det här är videon som vi har. Jag tror att det där funkar bra. Nu går den. Nu måste vi arbeta på riktigt, annars kommer det se ut som att vi inte gör någonting. Nu är rummet helt tomt. Här är hyllorna. Och nu har den. Sen ska de här få mindre stå här. Här har de bytt ut lite rör också, vet jag. Mm. Det ser bra ut. För det har droppat grej här tidigare. Mest längst upp. Nu händer det faktiskt saker. Akta dig, Martin Timmel. We're coming for you. Mitt dieses tejphammare. Och vi bygger det här för Simon. Borde inte han vara med lite grann? Just saying. Jag fattar inte varför han inte bara printar ut den här hyllan. Ho! Oops. Lite kaffe på det hela. Första hyllan uppe. Alltså tvek på att den andra går in där. Jag har jobbat sedan 10 ungefär. Det har tagit 40 minuter. Okay. Det här kommer bli den längsta vlogg. Det här kanske blir första vlogg-filmen. Det här kan du hashtagga med do it yourself. Det är för jävla tight här. Fucking impossible! Nej, för det där går lika mycket plats. Det ska ja, teorin är ju så. Men teorin är ju aldrig verkligheten. Det är listbredden som är... Vi har en liten fail. Det är missberäkning. Det skulle få plats. Där går du men det får inte plats. Ja, men vi får helt enkelt riva bort lite list. Där. En, två, tre. Fan. En magic screwdriver. En hel skruvbejsel. Och sen så sticker man den i handen. Nej, känn att det är en hel skruvbejsel. Ja, det är riktigt. Ja, visst är det. Helt riktigt. Ja, exakt. Och kolla. Pop. Ah, nej! Det gick sönder framför ögonen på mig. Och den är riktig. Nej, lite olika size. Men det gör inget, för det är helt sjukt det som har hänt. Det märks att det finns trollkarlar på det här kontoret. En helt inne. Dude, det finns förvaringsutrymme här nu. Alltså, den här dammsugaren, det här munstycket här, går inte att vrida på. Jobbigt då, dammsugaren. Nu är rummet klart här. Det är väldigt, väldigt bra. Mycket förvaring kommer behövas. På mindre än 2 timmar har vi gjort hela rummet. Så att det här kommer bli awesome. Vi är på väg till Arenavägen, Globen. Följ med, kom, kom. Eller vi ska ha inget plats, för det är 9 minuter kvar till det. Jag tror att vi ska förklara för folk vad den här vloggen egentligen handlar om. Det är vårt filmskapande, vi ska göra vår första långfilm nu i sommar. Och därför gör vi den här vloggen. För att visa hur det går till. Och hur mycket annat man måste göra hela tiden. That's right. Jag vet inte om det blir skarp här, jag måste kolla här. Det är bra, nu sätter den i skärpa. Vi är vid Globen. Här borta ska det vara. Fantastiskt väder. Det är där. Koncept. Träningsredskap AB. Tjena. Fara, hej. Stefan. Hejsan. Hej, Stefan. Koncept. Välkomna hit.
Men det här är alltså den här, nu testade jag. Men är det här är för att längdskid... Det är för längdskidåkning. Ja, som ni ser så har han väldigt mycket kvar innan det blir en skidåkare av honom. Men det är fin teknik på benen. Kör, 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 kör. Kör, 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 kör. Kör, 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 kör. Nej, helt slut. Hur kändes den? Var den bra? Den är mycket stabil. Maskinen, men du då? 92 meter och körde vi. Och du är helt slut. Hur långt är Vasaloppet? Det är 9 mil. Ja, ah, 90 kilometer. Okej, okay, fy fan. Det gick jättebra. Vi är mer redo än någonsin för den här produktionen och jag ser fram emot det. För att det finns så många fina produkter och det känns som att vi kommer kunna bygga upp en snygg location. Nu ska vi käka en sen lunch på 12 Stockholm. Yes. Jag har aldrig käkat lunch där. Jag har käkat korv där en gång i korvfabriken men aldrig lunch. 12. Mm. Skomakarlåda. Okej, vänta här. Där är lunchen. Där är Adi. Så, berätta Adi, vad händer? Igår pratade vi om att vi inte ska käka ute för att vi sparar pengar till vår långfilm. Jag åt på kontoret för att spara pengar. Ja, och idag är lite undantagens dag kan man säga för att idag blev det lite fin lunch. Men vi har jobbat bra och vi tänker fortsätta jobba stenhårt med långfilmen, det är det handlar om. Så att, bon appetit då. Här sitter vi och arbetar för fullt. Det mejlas. Klipps. Så, ännu en produktiv dag är till ända. En minut kvar till tunnelbanan, vi måste sammanfatta allting. Berätta Adi, vad har du för visdomsord från dagen? Work hard, play hard, jag ska på semester imorgon. Bra, då får vi önska dig trevlig resa. Och så ses vi imorgon igen.